varmt välkomna tillbaka till en ny video. Just nu så är jag faktiskt i San Francisco. Jag och Marie kom hit för typ 2 timmar sedan. Och vi har bara legat här i sängen. Som jag får visa sen den senaste 40 minuterna typ. För att vi har haft ett jäkla dygn. Vi båda är så sjukt trötta. Och jag är... har dygnat, har absolut ingen energi. Men nu har vi fått se lite av klippen när vi reste hit. Vi mellanlandade först i Las Vegas och sen så åkte vi till San Francisco och så tog vi en taxi från San Francisco till vårt hotell. Och vi bor precis vid Union Square som är liksom torget här i San Francisco. Men vi är inte här så jättelänge, så vi har ett fullspäckat schema de dagarna vi är här. Och just nu så ska vi, det är faktiskt Thanksgiving idag, det är den 24 november, en torsdag. Så vi har ingen familj att fira Thanksgiving med, så istället ska vi ta och gå till en matbutik och köpa Thanksgiving mat hade vi tänkt. Och sen så ska vi åka till Golden Gate bron där, närheten där man kan se Golden Gate bron, så vi ska åka till. Så vi ska åka till en utsiktsplats i närheten och sitta och äta Thanksgiving mat medan vi kollar på solnedgången medan vi är vid Golden Gate Bridge bron. Så det ska bli sjukt mysigt. Jag ska ge er en liten house tour sen, just nu så står Marie byter om, så vi gör det lite senare. Men jag ska ta och sätta på mig lite varmare kläder också, för det är faktiskt väldigt kallt i San Francisco. Nu är vi på väg till ett område som heter Chrissy Beach. Nej. Bakery Beach. Bakers Beach. Och där så kan man kolla på Golden Gate bron, så det är jag jättetaggad på. Vi skulle gå till Trader Joe's och köpa lite ingredienser till Thanksgiving middag som vi skulle ha picknick, och jag var så jävla taggad. Jag är ju ett väldigt stort fan av kalkon eller turkey. Men när vi hade promenerat hela vägen till Trader Joe's visade sig att den var stängd och det stod inte på hemsidan. Så i sorgsna steg gick vi över till Walgreens där jag köpte en wrap, Caesar wrap och en kombucha och en bar. Så det blir min Thanksgiving middag. Is it nice there? Oh yeah, it's nice. I think today is very nice. Today the weather nice. Nu har vi kommit fram till den fina destinationen där man kan se Golden Gate bron, och jag har den precis framför mig och ni ska få se. Det är så sjukt fint. Här har vi också solen, vi ska kolla på solnedgången. Där har vi den. Den kända bron. Som är bra mycket mindre än vad jag trodde. Eller kortare, jag trodde liksom att den skulle vara jättelång, men den är ju väldigt lång. Den ser bara mycket kortare ut när man ser den så här. Men så fint. Och nu sitter man vid den här stranden. Nu ska jag kolla på solgången och käka lite. 10 out of 10. Det här var det jag köpte på CVS. Nej, så kom det in sand. Så jag köpte en grilled chicken Caesar wrap. Ser sådär ut. Jag var ju som sagt jättetaggad på min kalkon. Sen köpte jag också en bar. Och en kombucha. Ginger ale kombucha. Och det är min lilla picknick för dagen. Allesammans. Det är en ny dag i San Francisco och vi har precis tagit oss till ett område som heter Hyde
Ashbury, och det var min kompis i min statistikklass som tipsade mig om att komma hit. Så nu har jag och Marie åkt hit och det är så jävla coolt. Det är liksom lite hippie-området här i San Francisco. Så ni ska få se, vi har också precis köpt varsin kaffe från ett ställe som heter... Ja, det står inte, det står Made in China, jag tror inte att det heter så. I alla fall, ni ska få se lite, vi är på väg till lite olika thrift stores. För att det ska de vara jävligt bra på här och jag är lagom taggad. Ni kan få se min outfit. Nu står det på en väldigt äcklig grej här. Klockan är typ 5 och vi är på väg till Chinatown för att äta lite middag. Jag har på mig en tröja som jag köpte idag på en thrift store. Och vi sitter just nu i en Uber som har lite party. Men vårt bord, vi har reserverat ett bord som är om 5 minuter. Så jag är jävligt rädd. Det här stället ska vara jättepopulärt. Så de kanske ger upp vår bokning. Men då får vi hitta något annat gott thai eller kinesiskt Kina matställe. Vi har lyckats ta oss till restaurangen. Jag är så överlycklig över att vi kom hit i tid så att vi fick vårt bord. För att den här maten verkar så nice. Jag och Marie har inte ätit asiatisk mat på hur länge som helst. Om vi inte räknar med sushi som jag ätit typ 2 gånger sedan vi kom hit. Men jag beställde i alla fall in en curry som ser så god ut. Och Marie beställde in någon nudelrätt. Och de... ville att vi skulle beställa in 4 rätter, 2 rätter var, men jag känner att det här blir bra. God morgon på er, det är en ny dag. Idag så är det en lördag och vi håller faktiskt på att checka ut ifrån hotellet här i San Francisco. För att ikväll, eller ja, typ vid 3:30 så ska min mammas bästa barnkompis komma och hämta oss. För att hon bor lite utanför San Francisco och det är där vi ska stanna. De 2 kommande dagarna. För att vi ska vara här ända tills på måndag. Och imorgon så ska vi till Alcatraz. Så ja, det är det som händer. Vi ska checka ut från hotellet. Men lämna våra väskor och bagage och sånt här. Sen ska vi strolla runt lite. Se vad vi hittar på. Innan min mammas kompis ska komma och hämta oss. Och jag kom på att jag har ju fortfarande inte gett er en liten house tour på själva hotellet. Men så här ser i alla fall ut. Det är jättemysigt, det är ganska litet, vi har ingen toalett, men vi har en liten skrubb med handfat. Så nu har vi precis sovit här och ska checka ut, så det har inte varit någon housekeeping eller något, så det är därför det inte ser så jättemysigt ut. Men sängen är jättesöt, den ligger liksom inne i det här lilla hörnet, och sen här är dörren där man kommer in. Och här finns lite morgonrockar och grejer, så det var inte så jättestort, men perfekt för 2 små flickor ute på äventyr. Marie, skulle du vilja visa min outfit? Visst. Jag har försökt att packa med lite outfit som ska vara lite kamera... Du står väldigt nära nu om du vill att man ska se. Så igår så var vi på massa olika thrift stores. Jag har inte visat vad jag köpte, men jag köpte i alla fall 2 saker. Jag köpte var den här blusen som är vit och sen den här västen. Sen köpte jag även de här örhängena som jag har på mig idag. Och sen har jag ett par jeans som jag också har thriftat för länge sedan och ett par... Som har ett litet hål på stjärten. Lisa. Jag kan liksom stoppa in mitt finger. Och gör inte det. Nu så ska vi skynda oss och checka ut. Och sen så ska vi ut på äventyr. God dagens på er allesammans. Nu står mannen bakom och stirrar in i kameran. Men... Hej! Vart är vi nu?
Vi står och väntar på att hoppa på Alcatraz-färjan. För vi ska till Alcatraz. Jajamän, och vi har för övrigt bytt location. Så den här natten har vi bott hos min mammas barndomskompis som jag nämnde. Och vi har blivit bemötta så bra, vi har fått gratis mat. Det var länge sedan. Det var väldigt länge sedan. Det kändes väldigt skönt att bli om henne tagen. Hon har också kört oss hit. Så vi slapp åka tåg eller buss typ. Så i alla fall, nu ska vi till Alcatraz. Vi försökte kolla på filmen igår, men vi somnade. Så ja, vi har inte så mycket förkunskaper mer än att jag var ett Alcatraz-fan när jag var yngre. Det står att fängelset öppnade 1934, vilket är 88 år sedan, och det stängde igen i mars. Nu får ni lite trivia här. Ja, 1963. Men vad var anledningen till att de stängde? Det var för dyrt att ha det. För dyrt? Oj. Ja, precis. Ah. Otacksamma fångar som rymde därifrån. Ja, men det var ju de värsta som satt där ute. Ja, och nu är det San Quentin som ligger i närheten. Men vi ska i alla fall ta med er. Jag vet inte om man får filma, men jag ska försöka. Annars så ska vi försöka ta lite bilder. För att min mamma var här och hälsade på hennes kompis då, Anna, för av 30 år sedan. Och då tog de några ikoniska bilder på Alcatraz. Så jag och Marie ska försöka återskapa dem 30 år senare. Exakt.